men sen 1986 så har Villa varit en stor del av mitt liv och är fortsatt än idag. Och det är klart det har varit från början en dröm om guld och framgångar, och det är otroligt ärofyllt att få vara en del av det här och den förening som man verkligen älskar och brinner för, och få jobba med det. Det är verkligen ett privilegium. Någon dag kommer jag stå på den här isen framför sådana som mig på läktaren. Det är min dröm. Jag drömmer om att få spela i Villa Linköpings A-lag. Vi är Villa, Linköpings stolthet.